Men för en vecka sedan var jag ute och byggde det där bordet som ni såg på introt. Ett jäkligt stabilt bord, 2,40 långt. Till det här bordet så tänkte jag ha en uppsättning bänkar på varje sida. Jag har lite spillvirke från bygget av utedasset som bara ligger och skrotar under stugan. Dels de här som är 196 långa. 195 tror jag får dem till. Så jag tänker att de här får bli det man sitter på. Och så bygger vi en stabil bänk helt enkelt. Sist jag såg det så här så... Ja, inte det här bordet, men då såg jag typ i underlaget. Men det gjorde jag inte nu. Bordet klarar sig. Men de här tänker jag ska bli det man sitter på. Så att det blir den här bredden på bänken. Så nu ska vi skruva ihop de här. Och sen bygger vi någon form av ben. Och system för att stabilisera upp. Men jag tänker att jag bygger ungefär som jag byggde bordet. De här två i botten som jag skruvar fast med hjälp av den här. Som jag då givetvis kapar ner. Och sen kör jag, benen är ju tror jag 95-reglar, men här är det 70-reglar. Så 2 70-reglar som jag skruvar fast i varandra. Där jag kapar, har jag mätt till 40 cm ska benen vara. Så jag kapar 4 stycken till 40 och de andra kapar jag lite kortare så jag får in ytterligare en 70-regel på den eller på den ledden, så att jag sen kan sätta ytterligare en 70-regel hela vägen emellan så att den blir stabil. Jag tror på det. Vi kör på det. Hittills tog jag den fulaste sidan uppåt. Men skitsamma, den ska vara rustik. Rustik. Nu ska jag såga till benen.
det ska vi göra. 40 centimeter. Då blir den 44,5 centimeter. Och en pall som jag mäter här nu, den är 44. Jag tror det blir bra. Ska vi göra den lite högre? Vi gör dem lite högre. 41 centimeter. 41. Sen är tanken att jag ska såga en till eller 2 till sådana här så att de blir dubbelt så tjocka. Där vi monterar en tvärgående för att ståga upp den sen också. Då får jag fundera på var den här mittbalken ska gå. Men jag tycker den ska gå ganska långt ner. Så att vi tar ungefär, ska vi se. Det får ändå vara en bit. Men jag kör den här biten. Så där. Då är den här 70, så då ska vi kapa av 70. Det här blir mallen. Så. Som går tvärs över. Där. Så en bit som är, den här ska bort. Den ska bort. Det ska vara en bit som är så hög och en bit som är så hög. Men den här ska vi inte såga i, för det här är ju mallen. Fattar ni grejen? Blir det här då? Lite för rustik, men lite. Men det funkar.
Jag är inte riktigt nöjd med hur det blev. Jag tycker den känns oproportionerlig. Jag har konstaterat att vi behöver sätta dit en bräda till för att den ska bli snygg, bänken. Stabilt. Ja. Jag ska bara dra 2 skruv upp till också. Jag vet att det ser fult ut, men fackligt. Det ser väl bra ut, va? Kan man sitta här och hänga? Och ligga?
Vad sa du? Ja. Snyggt.